Du tittar på Vakna med Energy. Ska vi se om jag sätter den på första nu då? Aldrig hänt. Då har vi... Så när man kommer igenom själva sockerlagret. Men säger man inte bara det, sån här crème brûlée, smör? Snö. Ja. Håll dig inne i rådet. Kvar. Vem du nu är som tipsar om detta, det tar vi reda på i Isas nöjesnyheter 2008. Vi har tagit... Strax efter The Script och Will I Am Hall of Fame. Kanske ska jag följa med mig ikväll då? Vad ska du på? Jag ska på så här minnesföreläsning. Oj, fastnar du i en? Vi har en stor tjock sladd där. Minnesföreläsning. Är det med han... Mattias Ribbing. Det, jag vet inte hur jag ens ska kunna ta in den här låten. Nej, liknar ingenting. Ray, stay Rihanna. Jag får inte ett ord rätt just nu. Jag försökte översätta Fröberg i huvudet men det gick inte. Översätta? Ja, direkt översätta till engelska. Någonting med mountain. Va? Siemen mountain. Nej! Va? Frö är väl seed? Eller seed, ja. Siemen är något annat. Det är något helt annat. Ett berg, ja, bilder i huvudet. See, we didn't rehearse that, did we? We just went. That's why is it lighting on the top? Oh, the light! Oh, far, FIFA! Vi har tagit så att du... Jag har fallit om den här, eller hur? Superstjärnan som jag ska göra en helkroppsomvändning. Alldeles strax Molly Sandén live i studion. Hon är ju högaktuell då med tanke på att hon har blivit ambassadör för Friends. Yes! Som förespråkar mobbing då då. Nej, inte förespråkar. Nej, jag tror det är tvärtom faktiskt. Vi får väl hoppa. Då har vi tagit så... Jag kan inte prata. Då! Nej! Du tittar på Vakna med Energy. Live i kanal 5 och på radio.